Hej Louise här. Idag så sitter jag inte i mitt rum. Jag sitter i min kusins rum. Och idag är det julafton. Och jag tänkte bara missa lite vad jag gör. Det första jag kommer få säga är att jag fixar och gör i ordning mig. Och sen vad det är jag har på mig, hur det ser ut vid granen. Och lite så. Och sen kommer jag även visa vad det var jag fick. Ja. Men. Ja. Vi kör helt enkelt. Woo! Christmas is good. Produkt med mig. Så det får vi byta om. Men nu ska jag byta om från pyjamas till, alltså, gud, kolla de här mysen liksom. Alltså de är verkligen, vänta. Det är verkligen färgen sötast. Men det är himla. Okej, nu ska jag byta om. Så, hejsan. Den här är från Holland. Den är såhär sydd här. Så att den blir liksom. Så där, om ni ser, så ska jag plana ihop sig lite så. Hitta för mina trasiga byxor och bara en helt vanlig svart tröja. Och sen mitt lilla ljusmink. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt frisyren. Ja, nu vet jag. Det är fint. Jag gör så att jag har nästan hälften uppsatt och den andra hälften. Men herregud. Åh gud. Hälften uppsatt. Gud, fett mitt hår. Gud, varför duschade jag inte idag? Det som är gjort, det är gjort. Det som inte är gjort, det är inte gjort.
det var ett tag sedan. Ja, jag tänkte bara visa lite snabbt vad det var jag hade fått i julklapp då. Jag har fått en målarbok, det är Djurens rike. Den är skitfin. Alltså, kolla på de här bilderna. Ser ni mönster där? Det är så jävla mycket mönster som jag ska måla. Hej, nu tänkte jag bara visa vad det var jag hade fått. Jag har fått en Djurens rike målarbok. Ser ut så här. Alltså, en så himla fin mönstring. Sen så, den fick jag min kusin Elias. Så fick jag en sån här lampa som där blir diskoduk. Diskolampa. Som man har en slav till. Av min storebror Andreas. En bok av min mamma och pappa. Små typ bollar. En ögonskugga av min lillebrorsa. Ögonskuggan jag fick av min lillebrorsa. Ser ut så. Tror inte ni ser. Det är typ såhär grönsvart. Alltså glittret är grönt. Ögonskuggan är liksom svart. Den är jättefin. Och sen så fick jag också navelfilar av honom. Kan påsa med godis. Sen så min kusin Julia fick jag en matte lip color från Elf. Om jag får ut den. Så. Så ser den ut. Alltså den är verkligen liksom neutral färg. Den är verkligen, alltså den är typ samma färg som mina läppar egentligen. Den är jättefin. Så. Så fick jag en concealer från Elf av hon också. Och ett pressed powder. Alltså ett puder från Elf också. Sen så av Lena och Lelle, mina kusiners mamma och pappa, fick jag 300 kronor på H&M. Det är representant klar, eller? Djupast rätt. Ja, han ligger där uppe. Ska vi börja snart, eller? Jag vet inte. Okej. Nej, gud. Ja. En 300 kronor på H&M. Sen så fick jag en klädhängare, även om ni ser där. En klädhängare av mina föräldrar. Som vi ska sätta upp mitt rum. Jag fick 400 kronor av min morfar på Lindex. Och av min mamma och pappa så fick jag 300 kronor löst liksom. Jag vet inte om jag fick något mer. Tror inte du? Inte här uppe i Stockholm i alla fall. Men sen ska vi också till Allingsås, så ja. Men ja, vi hörs lite senare. Hej så länge. Hej igen. Klockan är snart 20:01 och jag vill inte liksom vara uppe så länge. Jag tänker avsluta den här typ vloggen nu. Eller julfölj med mig eller någonting. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Jag hoppas ni gillar den här och alltså, jag är verkligen så ledsen över hur det var med videorna sist. För jag hade så himla mycket att göra. Alltså, baka med kompisar, rida, skolgrejer. Alltså, orkade mot dem. Och ja, sorry för det. Jag vill gärna fixa någon typ vloggvecka på sommarlovet till er eller så. Men hoppas ni gillar videon, så ses vi nästa. Hejdå.